Jag möter gäster varje dag som kommer till vår hotell och vill uppleva vår bygd. Och lyckan jag ser i deras uttryck är ju stor. Och vi har ju någonting att förmedla, en urkraft, en natur som välkomnar och en bygd som står öppen. I vår tid som vi har nu så har vi det vi ska göra, det är att hålla avstånd. Och här har vi faktiskt alla möjligheter att hålla avstånd. Vi har vidderna, vi har naturen. Jag märker också nu att nu vänder det. Nu har gästerna hittat tillbaks till vår bygd och till hotellen. Och vi ser en ljusning i tunneln. Och det är härligt. Och Tällberg är öppet, jag lovar. Grytnäs är öppet. Siljansbygden är öppen. Första gången jag klev in här så såg jag den här byn direkt såklart, som alla andra gör. Det är många frågor gästerna som kommer till oss här i trakten då. Frågar idag, ser du det här fortfarande, Staffan? Ja, det är klart jag gör. Det är det här jag samlar kraft ifrån. Och det här vi ska samla kraft och det är det här jag kommer att erbjuda er att samla kraft ifrån. I tider som nu så behöver vi det ännu mer. Där vi inte hoppar över det här lilla, det här vi har närmare oss. Så att vi kommer lite närmare oss själva också. Tillsammans med mina fantastiska medarbetare, mitt team, mitt lag. Så vill vi erbjuda er lite olika möjligheter att komma och gästa oss. Och här i Tällberg har vi ju tre ställen. Och ett av ställena står vi på nu. Det är Villa Långbergs, högst upp i byn, toppen i Tällberg. Gyllene Hornet är ett annat hotell här i Tällberg då. Som har simbassäng, minigolfbana, perfekt för barnfamiljer. Vi har Klockagården som har då den här hantverkstraditionen. Normalt har vi också en scen, en kultursalong med olika nöjen. Rakt över vägen vid Klockagården så har vi också Tällbergs hemslöjd. Och vid Tällbergs hemslöjd så har vi självklart hemslöjden. Men vi har också lättare lunchrätter, vi har pizza vissa dagar och vi har glass, stora glass. När man har varit här på alla de ställena så har vi också för säkerhets skull ett hälsohem. Det ligger i Grytnäs by, vägen ut mot Siljansnäs, så har vi då hälsohemmet Masusgården. Och i Leksand har vi också ett ställe, Korsteppans herrgård. Promenadavstånd, där kan man ta förslagsvis strandpromenaden in till Leksand. Fantastiskt, du går efter Siljan Österviken in till Leksand. Helt underbar promenad. Och en härlig gammal herrgård att bo i. Oavsett vilket ställe du väljer så kommer jag ta emot er med den tryggaste, varmaste famnen.